Nu kör vi. Eller heter det glasfiber? Jag vet inte. Ska jag sitta upp? Nej, Linne, du måste längre dit. Nu kommer du Linne rumpa för det. Okej. Okej, klar för det. Gå! Vi kör så här istället. Nej, håll bara i ett. Så. Och så nu 1, 2, 3. Spännande! Du måste sätta dig upp. Just det, det måste jag också göra. Ja, Just det. Jag var spännande då. jag trodde det. Ja, det är Nej, Okej, nu kör vi. Nej, du får inte göra så. Först en, så Köra. en. Vänta. Nu 1, 2, upp. Aj, min mage. Oh shit. Alltså, om du bara hade satt dig ut den andra gången. Ja, varför gjorde du inte det? Okej, det här nu. Om jag står här. Ja. 1, 2, 3. Nej. Du måste göra om.